farsan din uppe i Kalles? Nej, han låg i soffan när jag kom hem. Vilka är dina då? Alla, eller våra, de fyra. Ja, ni har dem tillsammans? Ja. Vinerbrödslängd, antal smaskens gott. Och så står de där fåntrattarna kvar där uppe. Hörrni, tjejer. Ska ni vara kvar där? Skält i veranda. Hej Sel. Hej. Jag skulle nästan kunna tagit med mig min också. Ja, för gjorde du inte det? Fast kom in en massa gallskrikande jävla konstnader. Det blir ingen lugn och ro alls. Ja, hela hon ska lyckas med nu. Som blir snyggt till mig. Ja, det är inte jag som gör det. Jag ska få plats att göra det. Det är värsta jobbet, eller hur? Ja, kostar också. Är det en hund som ska lyckas? Sätt dig, Kalle. Vad vill ni äta? Jag sitter vad du vill. Jag sitter hos dig, ja. Ja, gör det. Vad vill du sitta till det? Oh! Nora sitter där nu. Tänkte jag så här, det är så jäkla många, så häller upp kaffe och sen så vill jag komma ut. Vad är min hand i dag? Hon är inne. Tackar. En halv kopp för mig bara. Det var halv bara. Fan, var försiktig. Åh! Vad fan var jag ont i? Vad håller du på med? Vad fan? Har du suttit för dåliga stolar? Det kanske var igår när vi satt där nere på de där stoppsarna. Ja, men du, det kan det vara. Ja. Man vet faktiskt inte.
Men de är, det är era, de är inne. De vill inte vara med. Hanni och Hazel, varför kommer inte ni? Kommer solen? Jag vet. Hej! Vad är det här? Det kommer jag. Det är ett barn. Jag tror att det där är faktiskt sylt för dem, men de går att äta, fast de... Det är grann Dala, vem är din? Men vilken är det? Soja. Ja, hur gammal hon bara blir. Ja, hon är 9. Åren går. Ja, vi blir äldre och äldre allihopa. Här står en tax. Hej! Hallå! Det där är typiskt, alltså. Jag vet inte, jag får inte... Nu, nerifrån den och upp här, allt på Kerstinsson. En gång. Kerstinsson, nu är det inte. Oj, snabbt. Ja, vackert.